Pingsten är den mest ofirade högtiden i Sverige, även bland kristna. Och när till och med många pingstvänner firar kanelbullens dag mer än pingstdagen, så är det uppenbart att vi har ett allvarligt problem. Men det tänker vi ändra på. Yes. Eller hur? Ja. Idag har många av oss firat pingst. Inte genom att starta någon konstig tradition där man hänger upp små eldstungor i granar och äter duformade chokladpraliner. Utan genom att intensivt be för den helige andes utgjutande. Pingsten är upprepningsbar och det är fantastiska nyheter för kyrkan i Sverige. När den helige ande blev utgjuten på pingstdagen i Apostlagärningarna 2 så skedde en explosion av den helige andes mirakulösa gåvor. Som tungotal och profetier och helande. Men även en explosion av den helige andes karaktärsdanande frukter. Som kärlek och glädje och frid. Och de här frukterna, de stannade inte som mysiga känslor på insidan. Utan de innebar en radikal livsstil. För därför vi läser om att apostlarna inte bara talade i tungor på pingstdagen. Utan de levde i egendomsgemenskap. De praktiserade ekonomisk utjämning. Karismatiken förenades med fattigdomsbekämpningen. Amen. Och det här älskar Gud att göra. Jag höll en predikan 1 maj om bön för väckelse. Den finns på YouTube för er som inte har sett den. Och där berättade jag om en kenyansk kvinna som heter Teresa Jebiwott, som var född blind. När hon besökte ett väckelsemöte och den helige ande kom över henne, så kunde hon se igen. Och det här bekräftades av en läkare, en ögonspecialist på ett sjukhus i närheten som heter Agnes Mayo. Och det som är så vackert med det här, det är att Guds undergörande kraft bryter in och förändrar en människas liv. För det är inte lätt att vara blind i ett så fattigt land som Kenya. Men Teresas helande utgör en nutida parallell till Bartimeus helande i Markus kapitel 10. Det står att Bartimeus var en blind tiggare. Men när Jesus botade honom så skedde 3 saker. För det första så utropar folk: hoppsan, Gud finns. För det andra så kunde han se Guds fantastiska skapelse och alldeles skönhet. Och för det tredje så behövde han aldrig mer tigga. Jesus kom med sin undergörande kraft och bröt fattigdomens bojor. Och det här var centralt i hans verksamhet. I Matteus 11 så står det att ett gäng kom fram till Jesus och sa: Johannes döparen undrar om du är den som skulle komma, det vill säga för att frälsa oss och ge oss evigt liv, eller om vi ska vänta på någon annan. Och det Jesus svarar är: gå och säg till Johannes vad ni själva har sett och hört. Blinda ser, lama går, spetälska blir rena, döva hör, döda uppstår. Och för de fattiga predikas ett glädjens budskap. De tecken som visar att Jesus är Messias är att han utför mirakler och att han gör de fattiga glada. Och faktum är, när han påbörjar sin verksamhet så står det i Lukas 4 att en av de första sakerna som han gjorde, det var att gå in i en synagoga och ta upp en bokrulle med Jesajas profetier. Och så börjar han citera ur kapitel 61 och applicera den profetien på sig själv. Och den lyder: Herrens ande över mig, för han har smort mig till att predika glädjens budskap åt de fattiga. Han har sänt mig till att ropa ut frihet åt de fångna och syn åt de blinda. Att ge dem betryckta frihet och predika ett nådens år från Herren. Kyrkan har väldigt många gånger delat upp sig i olika grupper som ignorerar viktiga delar av evangeliet. Många kristna
talar väldigt mycket om den helige andes smörjelse, att det är synd om blinda, och det är ju fantastiskt. Men samtidigt så predikar de ett glädjens budskap för de rika snarare än de fattiga. Mm. Och de ägnar inte någon tid på att ge dem förtryckta frihet. Och i slutändan så kommer de, lik församlingen Korint, att tappa kärleken. Och deras längtan efter en heligandes gåvor kommer utvecklas till att inte bli något mer än ett sug efter en spektakulär show. Och sen har vi andra hörnet kristna som engagerar sig passionerat för fred och rättvisa och miljö. Samtidigt som de inte öppna för det karismatiska. Även om många tror att Gud i teorin kan göra under, så ser de det inte i sina egna liv. Och de anstränger sig inte för att det ska realiseras. Och i slutändan, när de inte får se Guds kraft, då kommer deras tro bli väldigt svag. Och de kommer lägga ner väldigt lite tid på evangelisation och bön och bibelläsning. Och jag har rört mig mycket i båda dessa grupperingar. De som fokuserar väldigt mycket på det karismatiska och de som fokuserar väldigt mycket på arbete för fred och rättvisa. Det som jag har upptäckt är att båda grupperna har samma favoritbibelställe som de ofta citerar. Men de läser det helt olika. Och det är Apostlagärningarna 2 om pingstdagen. Antingen läser man om tungotalet eller så läser man om egendomsgemenskap. Men faktum är att båda två sakerna står där. Det är underbart och fantastiskt på alla sätt när vi ber om samma karismatiska intensitet som på pingstdagen. Men om vi inte lägger ner någon energi på att realisera egendomsgemenskapen, då uppväcker vi bara halva pingsten. Men vi ska uppväcka hela pingsten. Så nu tar vi och läser Apostlagärningarna 2. Nu börjar prediken. Och vi läser från vers 42. Kontexten är alltså att den heliga ande har slagit ner som en atombomb i övre salen, så att 120 lärjungar börjar predika evangeliet på alla möjliga språk, vilket väcker folks uppmärksamhet så att Petrus kan hålla en eldig pingstpredikan som uppmanar dem att vända om från sina synder och låta sig döpas i Herren Jesu namn, vilket 3000 av dem gör, så att den första församlingen är bildad, som sen beskrivs på följande sätt. Det där har jag varit länge på. Apostlagärningarna 2, vers 42 och framåt. De höll troget fast vid apostlarnas lära och gemenskapen, vid brödsbrytelsen och bönerna. Och fruktan kom över alla. Många under och tecken gjordes genom apostlarna. Alla troende var tillsammans och hade allting gemensamt. De sålde sina egendomar och allt vad de ägde och delade ut till alla efter vad var och en behövde. Varje dag var de endräktigt tillsammans i templet, och i hemmen bröt de bröd och höll måltid med varandra i jublande innerlig glädje. De prisade Gud och var omtyckta av allt folket, och Herren ökade var dag skaran med de som blev frälsta. När man läser om hur fantastisk urförsamlingen är, kan man reagera på två olika sätt när man upptäcker att ens egen församling inte är lika fantastisk. Antingen så börjar man omedelbart be och arbeta för att ens församling ska bli mer biblisk. Eller så börjar man argumentera för att urförsamlingen i Jerusalem var någon slags abnorm avart som utgör ett extremt undantag på hur en församling ska se ut. På något sätt menar man att anledningen till att Lukas beskrev egendomsgemenskapen så detaljerat i Apostlagärningarna 2, sen ännu en gång än mer detaljerat i Apostlagärningarna 4, inte är för att andra församlingar skulle ta efter, utan för att folk skulle förstå att apostlarna, som ju fått personlig undervisning från Jesus själv i flera år och som alldeles nyss blivit döpt i den helige ande, gjorde något som de flesta församlingar ännu ska ägna sig åt. Men Jerusalemförsamlingen var inte vilken församling som helst. Det här var den första församlingen. Det här var apostlarnas församling.
Och det här var vid tidpunkten som Lukas här beskriver den enda församlingen. Och vi vet att Jerusalem inte var den enda församlingen som ägnade sig åt egendomsgemenskap. Didache är en väldigt tidig kristen kyrkoordning som skrevs omkring år 90-århundra någonting. Och där står det i kapitel 4: du ska inte vända dig bort från den som behöver, utan ha allt gemensamt med din broder och inte säga att det är ditt eget. För om ni har gemenskap i det oförgängliga, hur mycket mer bör ni inte ha det i det förgängliga? Sen har vi Justinus Martyren, som var en av de första kyrkofäderna som levde i generationen efter apostlarna. Han skrev i sin första apologi, kapitel 14: vi som värdesatte rikedomens och ägodelarnas vinst lägger nu vad vi har i en gemensam hög och delar ut till alla som lider nöd. Tertullianus, en annan kyrkofader, skrev: vi som är ett hjärta och en själ tvekar självklart inte att leva i egendomsgemenskap. Vi har allt gemensamt, utom våra hustrur. Och det är en bra anmärkning. Och sen, det mest intressanta vittnesbörd, det finns många som skriver från kyrkan om det här. Men det är en grekisk satiriker och kristendomskritiker som heter Lukianus, som skriver om hur dåliga de kristna är. Och när han ska beskriva hur de lever så skriver han bland annat i sin skrift Peregrinus kapitel 13: kristna föraktar ägodelar och delar dem innebördes. Alltså, den tidiga kyrkan, den levde i egendomsgemenskapen för att man ville lyda Jesus. Det var inte apostlarnas idé. Utan det de gjorde var att de lydde Jesus utifrån det han sa i Lukas kapitel 12, vers 33. Han sa att hans lärjungar ska sälja vad de äger och ge åt de fattiga, för då kommer de få en skatt i himlen. Många kristna i västvärlden idag vill inte ha den skatten. Man vill hellre behålla sina skatter här på jorden. Men till dem säger Jesus i Matteus kapitel 6: samla inte skatter på jorden, samla skatter i himlen. Ty där din skatt är, där kommer ditt hjärta att vara. Så jag har hört många kristna argumentera: visst, jag har jättemycket pengar, jättemycket ägodelar, men det är okej. För jag värdesätter dem inte högre än Gud. Jag är inte slav under mina pengar, utan mitt hjärta är hos Gud. Men det resonemanget håller inte, och det är av två skäl. För det första: där din skatt är, där kommer ditt hjärta att vara. Man kan inte ha skatt här på jorden och ha sitt hjärta i himlen. För det andra: oavsett vad vi känner för våra pengar, så måste vi hjälpa de fattiga. Jesus sa: aldrig sälj vad ni äger, utan att tillägga: och ge åt de fattiga. Det är 16 000 barn under 5 år gamla som dör varje dag av hunger. 16 000. Och vi vet det. Vi vet vilken misär de fattiga lever i. 1 miljard människor är extremt fattiga. Lever på mindre än $1 om dagen. Det är fruktansvärda liv. Vi vet att det finns fantastiska organisationer som Läkare utan gränser, UNICEF med flera, som lindrar nöd och räddar liv. Och vi har resurser att ge av. Men om vi trots detta inte hjälper de fattiga, så syndar vi. Enligt 5 Mosebok kapitel 15, vers 9. Där står det att om vi ser någon lida nöd, men inte ger honom eller henne någonting, då kommer synd att vila på oss. Det är radikal undervisning, som sagt. För Bibeln är en radikal bok. Den är inspirerad av en radikal Gud som vet vad de fattiga går igenom. Han känner de 16 000 små barn som kommer dö idag. Han vet vad de heter. I Jakobsbrevet 5 så står det att de fattigas rop har nått Herren Sebaots öron. Så skriver Jakob: så lyssna ni som är rika. Gråt och klaga över de olyckor som kommer komma över er. Plötsligt inser man att Bibeln har rätt när de säger att alla är synder. Plötsligt inser man att vi lever
så extremt konstigt i detta. Vi lever i synd. Men Jesus kom för att dö för våra synder. Han tog våra synder på kors, på sig själv på kors. Han försonar oss med Gud. Han förlåter våra synder. Och när vi kommer till honom så ger han sin heliga ande till oss. Så att vi fylls med Guds kärlek till alla människor. Och när man älskar de fattiga, verkligen älskar de extremt fattiga i världen, då står man inte ut med att behålla rikedomar för sig själv. Det var det som hände på pingstdagen. Det står i Apostlagärningarna kapitel 4, vers 32. Att de kristna i Jerusalem var ett hjärta och en själ. Och de kallade inte det de ägde för sitt. Mm. Utan de hade allting gemensamt. Mm. Det är sann kristen enhet. Det innebär inte bara ekumeniska rådslag och ihopslagna samfund. Det innebär att man ser vad ens fattiga syskon går igenom. Man ignorerar dem inte. Och man säger inte, nej det här är mitt, det här kan du inte få. Det här tänker jag inte använda för att ta upp dig från fattigdomens bojer. Utan man hjälper de som lider nära. Det är det pingsten berättar. Och när det här förenas med den otroliga karismatik som fanns i den första församlingen, då kommer det leda till församlingstillväxt. Det är det vi läser om. Många under och tecken skedde genom apostlarna. De hade allting gemensamt. Herren la var dag till människor som blev frälsta till församlingen. Vi har många kyrkohistoriska exempel på när karismatiker börjar leva i egendomsgemenskap. Till exempel Jesusrörelsen. För när den heliga ande kommer, då kommer han för att uppväcka hela pingst. Kraften och kärlek. Det var Gud vill. Amen. Amen. Ska vi ta och be lite grann?